God morgon, nu ska vi gå ner och äta frukost. Sen ska vi åka iväg till Casamik. Det är jättemycket frukost och det finns ännu mer att ta. Jag tog en croissant, lite bacon, ägg. Och jag älskar ju att prova andra länders yoghurt, så jag ska prova den här. Josen däremot, den ser väldigt, har mycket färgämnen. Och så kaffe. Och kolla vilken härlig utsikt. Nu har vi kommit fram till Casamil och jag ska promenera ner den sista biten för bussen släppte av oss där uppe. Ja, det blir spännande. Och här har vi fantastiska Casamil. Wow! Jag tror att det är typ så här 5 eller 6 öar som man kan ta en trampbåt över till. Där är de där trampbåtarna som man kan ta över. Jag ska fråga vad det kostar. Och här i Albanien så har det ju bara varit typ så här sten, alltså stenstrand. Men här ser jag att de har sandstrand. Skitbra! Jag vet inte om man hör för det blåser så mycket, men igår när vi var på Mirror Beach så kunde inte jag bada för att det var så mycket vågor. Men här är det lite lugnare. Jag tänkte simma ut dit bort. Har jag kommit fram hit! Så nu ska jag vila lite här. Åh oh, gud vad skönt det var i vattnet. Jävlar! Shit vad mycket vågor det var hela vägen hit. Eller mycket, det åkte precis en båt där. Så att det kom lite våg, men inte farligt. Nu har jag i alla fall tagit mig hit. Vi ser ju hur det gungar. Nu tänker jag simma tillbaka. Vi ser hur det går för mig. Nu ska vi åka trampbåt. Och jävlar vad mycket folk det var här nu. Nu händer det, nu ska vi åka trampbåten här. Det blev en rosa och blå. Nu är vi tillbaka från trampbåten och det var jättekul och det var jättejobbigt för benen, men det var en upplevelse. Nu är det dags för lunch, jag tog någon scampi linguini. Ja. Kolla vilken härlig utsikt. Maten som vi åt var inte den bästa. Jag fick 3 scampis och massa spaghetti. Oj, nu kommer bussen. Nu måste jag gå. Jag fick ju stänga av där eftersom att jag höll på att missa bussen. Men jag tyckte i alla fall att Casamil var en jättefin strand och jag skulle kunna åka tillbaka dit. Däremot så var väl maten inte den bästa. Men ja, det gör inget. Jag fick liksom 3 scampis, men ja. Nu har vi varit här i rummet ett tag och vi har bytt om och ska gå ut och käka middag. Här ska vi äta gud så mysigt. Nu ska vi se vad de har för gott. Som förrätt får man alltid lite bröd och så får man köpa till tzatziki själv. Jag har ju ätit skaldjur under hela den här resan, men idag tog jag lite biff med pommes och någon sås. Jag vet inte vad det är, men den ser ju lila ut. Och Dennis tog en pizza. Mums. Ska det bli gott? Nu har vi ätit upp och jag tycker att min köttbit var lite, vad heter det, seg. Den hade ju mycket senor. Och jag tror inte de vill att vi ska vara kvar här för vi har fått kvitto typ 3 gånger nu. Så nu ska vi betala, sen ska vi dra härifrån. Jag åt någon biff
Dennis åt en pizza, sen vi tog öl och vin och tzatziki. Det blev 2950 lek. Nu ska vi sätta oss och ta en drink där borta. Så jag tänkte avsluta den här vloggen. Och tack för att ni har tittat. Så ses vi om en vecka igen. Hejdå!